Ja, Lill-Erik. Little-Erik. Shall you now read your own text you write it? The bloody day. The blood was all over the place and the brain substance decorated the wall and the killer shot his wife 6 times in 1 week and stabbed the dog with the fork. Du, kan vi plugga ikväll? Suddenly... Nej, jag skulle inte tro det. Suddenly 12 dobermans with rabies hopped up in there. Jamt, jamt. Bit the girl in 2 sound pieces. Varför inte det? Was not the funny sight. Nej, jag ska borsta tänderna ikväll. His crazy uncle took a poisoned pistol and borsta poisoned tänderna. All the dogs. So they ja, eller köpa en häst om det låter bättre. Grenade splitter flew around. Vad är det med dig egentligen? Grenade, vadå? Splitter. Det är ingenting. Men du då? Har du tid att plugga? Ska inte du ut och åka motorcykel kanske? Är mig är inget problem med det. Should I live? Should I die? I want to die. Du, hur går det med Victoria då? Självmörder must be the solution. Jo tack, det går väldigt bra. Violence was the king. And snip, snap, snooth. The fairy tale is sleuth.